Om du är en person som säger fan malen i Saltkråkan, det var den första, den första personen jag tände på, så är du förmodligen folkpartist. Ha. Men mm. det är min ha. personliga spaning. Jag, jag har inte fått några motbevis på att så här är fallet. Nej, exakt, då är det sant. <laughs> det här är <laughs> fakta nu. <laughs> Låt kringlan hålla på med cock ball torture om han vill det. Exakt. Om det sounding är hans case, så döm inte honom det. Sounding är nice. Okej, okay. <laughs> det är inget fel. Och, ska vi prata porr en stund? Vi pratar porr, det tycker jag. Så kan vi titta lite mer på vad Rick säger om islamer sen. Ja, oh, herregud. Um. Eh, ta upp nyhetsartikeln du så kan vi börja där. Eh, i, I korta drag så var det alltså ett eh, möte för kulturnämnden i Uppsala, där en, eh, där en av, av ersättarna i kulturnämnden skulle vara med på ett zoom Och eh, när de... Jag vet inte om det var Zoom specifikt. Eh, nu använder jag Zoom som man använder Google ungefär. Men de skulle ha ett videomöte och sen så när de började, precis i början av videomötet, så råkade den här personen, eh, enligt uppgifter, då, slå på sin skärmdelning. Där eh, hen då, han tror jag att de har gått ut med, hade eh, en massa bilder. En massa erotiskt material. Eh, och det låg uppe på, på bild ungefär 20 sekunder innan den här personen insåg sitt misstag och stängde ner det. Eh, och eh, jag får sån enorm sekundär ångest av att höra det här. Eh, som någon som, som livestreamar två gånger i veckan. Eh, så är jag alltid så här. Va, ha, har jag någon konstig tabb uppe? Har jag sparat ner något? Inte, nöd, inte nödvändigtvis porr. Utan mer så här bara i största allmänhet. Har jag något pinsamt uppe på skärmen som någon kan se och håna mig för? Eh, jag känner att det är... Det är, det är PTVs streamingkarriär, är att bara konstant ha pinsamma saker på skärmen. Ja, men förr eller senare kommer det ju att hända. Liksom, därför att, Tycker det händer nästan ja, hela tiden. Du får en konstig länk av någon och så öppnar du den och så garvar du och sen tänker du inte på det och så ligger den öppen i bakgrunden någonstans. Eh, och ja, alltså, jag är ju så här, jag använder ja, inte så min laptop till så mycket nöjesgrejer. Jag spelar lite spel på den ibland. Men annars så, typ, allting annat använder jag telefonen för. Så att, Mm. Det är liksom... Jag är hyfsat safe, men ändå. Alltså det känns ändå som att någon gång kommer det ju hända någonting. Um, jag vill påminna återigen om att Hanif Bali lyckades ju streama en flik. Eh, Hade en liksom spelstream. Där han hade en flik med porr i bakgrunden. Aha. Jag har dock inte kunnat hitta det. Jag vet bara att jag hörde om det. Här. Jag har inte lyckats hitta någon rapportering om det eller något sånt. Så jag vet, inte, jag vet inte vad det var för porr, för det är ju det absolut mest intressanta. givetvis. Brony. Som, som, som ytterligare en liten man vet jag ju att runkfrekvensen är ju någon form av funktion av längden. Det är ju väldigt viktigt. Liksom. Jag... Um... Jaha. Va? Ju oftare man runkade, desto längre snabbt har man. Vänta här nu. Alltså, ju kortare man är desto mer, desto mer rabbit, rabbit ah. blir det ju. Ja, ah, jag förstår. Så att, eh, jag, jag förlåter små, honom för små det. Hundar mest. Små hundar skäller mest. Exakt. Exakt. Så är okay. det. Det är sen gammalt. Det är fakta. Vi har en... Vi har en fuck you Google säger här. En gång så hade jag stängt skärmen på min laptop från den och öppnade den på seminariet dagen efter. Och, eh, Q. Stön. <laughs> ja, vad roligt. Jag lider, jag lider jättemycket med det. Alltså det här är min... Det här är, alltså, sånt här är på riktigt min största skräck. Och det är samma sak varje gång jag är med mig i laptopen för att föreläsa eller liksom någon annanstans ute i det offentliga. <laughs> och så tänker jag att ja, men jag kanske har haft ljud på det. Jag kanske bara spelat musik eller kollat på YouTube eller någonting. Och sen ska jag bara öppna den och så ska det låta en massa. Och så, oh, det är så mycket cringe. det är så mycket cringe Jag klarar inte det. Så att jag fastnade omedelbart för den här nyheten och för att jag mådde så dåligt. Um, sen har jag ju fått frågan då av SVT Nyheter vad det var för typ av vad det var för typ av material, vilket jag tycker är en lysande fråga. Ska vi? Istället. Jag undrar... Jaha, de har inte kvar klippet. Runt ut. Här är det. Kolla om du har något där. Jag tror inte det fanns något klipp, men det finns citat där. Ja. Kan, du kan få läsa om du vill. Hur ser, personal är erkänd under mötet, säger Hent vi till nyhet. Hur ser du på det inträffade? Jag tycker att personen går över Okej. Okay. Eh. Ett olycksfall i arbetet. Jag är osäker på vad som gick fel, säger personen. Så det var dina bilder? Ja, jag, jag har de här bilderna hemma hos mig. Vad säger du de om att det delades? Det känns obehagligt och jag skäms. Alltså vilken, ja, det var... säga? Jävligt based take där. Hur skulle du beskriva bilderna? Som mangabilder? Har du haft kontakt med ordförande i namnen? Jag pratade med vår partiordförande i nämnden och bad om ursäkt. Vad sa den? Att det var dumt gjort att jag inte ska göra om det. Ja, nej, okej. Okay. Ja, det var ju bra. Ja, storyn är ju då att den här personen eh, lämnade ju sin plats som ersättare i nämnden. Eh, det låter ju på det här <gör> som att det inte var ett krav från ledningen, utan att det snarare var att han, han skämdes så mycket. Ja. <gör> Alltså jag, jag skulle vilja se så här, om, om det där händer så skulle jag vilja se att, uh, att personen bara fortsätter, som att ingenting har hänt. Alltså samma sak som om, om pornhub börjar spelas upp på ett seminarium, att man bara ignorerar det och fortsätter med sin föreläsning. Och gör det så här självsäkert och ser om, du vet, om man blir avbruten. jag delade, när jag delade min, min artikel om det här, som vi ska komma in lite grann på, men då hade jag ju en person uh, en bekant till mig som är lärare och sa att eh, han, han har haft några gånger där hans elever har gått in och bytt hans startsida till olika porrgrejer. Liksom. Så att när han sen slänger upp datorn och, och liksom så dyker upp porr och det första det gör. Och så säger man hör hö, det där var skitkul och sen tar man bort det. Eh. Ja, snubben som, som drog en hel runk, det var väl inte var var typ eh, Darkside Fill som gjorde det? Det är fan Jag tror att har... Big Dick Energy. Ja, det är extremt pinsamt. Han satt alltså och streamade. Det här har säkert hänt flera gånger. Det skulle förvåna om det inte gjorde det. Men när han satt alltså och streamade och hade väl typ satt streamen på paus, trodde han. Men han hade fortfarande sin kamera på. Eh, micken avstängd. Och sen så satt han sig och drog en runk liksom framför datorn. Eh, och man såg ju så här bara ungefär så mycket som man ser av oss nu. Eftersom man inte ser några av era händer så finns det en möjlighet att ni sitter och runkar exakt hela tiden när vi streamar. Sånt. Det, här var, det här var väldigt uppenbart att det var det han gjorde. Okej. Okay. Precis. Nu vaknar Otto till. Mm. <här> jag har varit här hela tiden. Va? <här> <här> <Nej>. <här> ja, tar du... Taleser se? att film nattade på stream för att han trodde att han hade starting soon. Men du ser ju hans vindögda ögon när han kommer. <här> Alltså det är så jävla bra. Som jag var helt okej okay med att glömma. Det sjuka är att jag trodde såhär när internet kom, alltså det finns vissa saker som, jag trodde att mycket av den här, du vet, nymoralismen skulle försvinna. Det gör ont ibland, men det, det, blir, det går ändå. Eller vad är det Roger Pontare säger? Roger Pontare? Det enda jag skulle vilja råda er att göra är att inte köpa en sån där, en sån där eh, snoppisbur som man låser och låser upp. Just det, det som <laughs> vi tittade på. Då blir man bara hackad. <laughs> <laughs> ja, gud vad kul att hacka snoppis, snoppisburen. Ja, jag tycker att porr är intressant som både så här politiskt och kulturellt fenomen. Och det är så jävla sällan som jag får skriva om det Alltså skriva om porr som kultur eh, utan att det är att jag måste så här, vara bromskloss till någon nymoralistisk eh, clown-car av mammisar från Nacka som är oroliga för barnen. Um, och här fick jag liksom en anledning att skriva om det. Och, och verkligen så här, göra en, en politisk mm. eh, poäng med det, lite grann. <laughs> ja, fan vad snyggt. Det är en ganska rolig text som man kan läsa om man vill. Eh, jag går i lite grann igenom typ vad, vad hentai... Eh, vilket var vi i, nu var ju det här bilder, det var ju eh, manga bilder, Men ofta så pratar vi i västvärlden Så kallar vi det för hentai när det är snuskig manga. Fast det är så det sorry, heter det egentligen. Men det är en helt annan historia. Eh, men framförallt så har vi några kartor där nere som jag tycker var intressant att titta på. Jag har nämligen gått igenom och tittat på vad det här säger om personen. <laughs> för det. Så att alltså. eh, skillnaden mellan eh, vilka grupper eh, som, är, eh, som är högst representerade att titta på I så bland annat så finns det ju en åldersaspekt i det. Om man tittar efter på Pornhub-statistiken, som är den bästa statistik vi har på folks porrtittande. Jag önskar att det fanns någonting ännu bredare, men Pornhub är ganska <laughs> bra. <bäst. laughs> eh, under 35 eh, så är hentai väldigt stort. Mm. Över 35 är det inte så stort. Så att, det finns en åldersaspekt av det som förmodligen är kopplad till det faktum att de som är 35 och yngre eh, växte upp med, typ, med Pokémon och Digimon och mer, eh, alltså mer serier som är manga. Eh. – Stockholm och, är anal alltså? Och Göteborg? Mm. Helt otroligt. – Och det här kommer också från Pornhub-statistik. Det här är från 2017 de här kartorna, kartan. Eh, där har man tittat på eh, vilka kategorier som är överrepresenterade i de olika eh, regionerna jämfört med de andra. Eh, tittar man på hela landet så är Swedish den absolut största söktermen. Så eh, jävla här... självälskande alltså. Ja, uh, och bara det är intressant. Man kan säga så jävla mycket om samhället ja, genom att titta jag på tom... vad man jag tror mycket mer att det handlar om att de flesta som kollar på porr också söker på Swedish för att se, är det någon am amatör man känner igen? Norrlöv helt sinnes. Men fanns söker på Swedish? Alltså undrar jag också. För jag vet att när, när den här rapporten släpptes så var det ju någon lustig kurre som hittade den här eh, referensen. Till vänster där kartan har ni alltså Eh, mätningen av, av radioaktiva, hur mycket radioaktivitet man uppmät, har uppmätt, Strålskyddsmyndigheterna har uppmätt radioaktiva nivåer. Och till höger så ser ah. ni då överrepresentation ah. olika... Eh, och det är väldigt roligt hur bra mm. det korrelerar mot Hentai-fansen. Mm. Ah. Jag tänker ju att eh, min bästa teori, så so far, om vi ska gå på... För att det finns, ju lite, tråkiga, det finns ju lite tråkiga förklaringsmodeller, typ att den största anime-conventionen i, i Sverige är i Uppsala till exempel. Eh, någon tog upp på min Instagram när jag postade den här, eh, att det finns, det finns ju spel, eh, spelutvecklar, eh, utbildningar både på Gotland och eh, mm. i någon av de andra regionerna. Alltså det kan vara sådana grejer. Eh, Glädjedödare. Ja, men om vi, och jag tycker att det här, med, det här med radioaktivitet är mycket mer intressant. Där finns det också en evolutionär fördel, för att jag tänker att om din art börjar påverkas av eh, olika typer av radioaktiv strålning, så kan det ju finnas en evolutionär fördel i att du börjar tända lite mer på tentakler, till exempel. Alltså, det finns faktiskt det är en fördel. Har du ett darwinistiskt... Eh, en anpassning av arten, kan vi säga. Det här kanske till slut är beviset på att det finns en gud. Det är någon form av liksom för... Liksom det, det händer innan. Det här är intelligent design. Det här är intelligent design av hög nivå. Liksom. Innan det ens har hänt, så förbereder radio, det liksom, vår genetik oss på att vi ska börja tända på tentakler och, eh, och olika former av eh, eh, påhittade, påhittade sexlekar. Mm. Hmm. Mm. Varför ja, inte? Alltså, por Pornhub-statistiken som sagt, den är ju bara på pornhub. Nu är ju Pornhub den största porrsajten, så att den säger ändå någonting. Man ska också komma ihåg att så här, visst, vi liksom, precis som alla undersökningar så vet man inte exakt hur, så här, vilka, jag vet inte exakt vilka, hur de har samlat in, vilken region folk är i, om de gör det via IP eller någonting annat. Mm. Eh, men eh, det är inte på liv och död, så att man kan liksom... Man kan leka med den då. Eh, Gotland var det som hade spelutvecklare, förresten. Ja, För Gotland, Gotland finns inte med. Den är, den är ju inte med på besprutnings eller strålningskartan. <laughs> Besprutningskartan. Min, ja. min, min teori där är ju bara att den blir, det är medeltidsveckan och Almedalsveckan som ställer till det. Med alla inresande det eh, perverts. Det är sant. Det är, det är en stor möjlighet. Tänk om det är så att man, vad man har använt här istället för regioner är att man har liksom sökt, man har tagit så här, eh, Det här är liksom, det är söktermerna. Det är när någon har skrivit Stockholmsanal. Det är så här, de har tagit varje olika län och så har de sökt efteråt. Så det är Norrlands-mature. Det, det, det är sånt vi söker på i Sverige. Mm. Jag, att det här, jag, tycker sånt här, jag gillar ju statistik. Mm. Jag gillar det ju särskilt när jag inte behöver gå igenom det för att någon sitter och ljuger om politik någonstans. Eh, utan man bara får hålla på med det och liksom spekulera vilt runt det för att det är kul. Och när det kommer till eh, så här porrpreferenser, jag tycker att det är så himla intressant att fundera på vad det säger om ett samhälle. Eh, och det är ganska harmlöst att göra. Liksom. Mm. Så det var väldigt kul för mig att göra den här. Eh, det som jag tycker är mest spännande är att stora delar av Norrland ändå har Mature. mature liksom. det, är ganska, mm. det är ändå ganska helylle. – Ja, men jag kan tänka mig att det finns en lite annan... Ja, Jag kan tänka mig att det finns kulturskillnader som, som rimligtvis borde reflekteras även i vad man tänder på. – Det är någonting om Sveriges framsida och baksida som gillar analt. Det, det är faktiskt det. Mm, – Där har vi det. Sveriges baksida, ja. Ja, men en annan intressant spaning som jag tog fram data på för den här texten var ju att Sverige är ju ganska lågt. Om man tittar på Pornhub-statistiken så är ju svenskar inte lika intresserade av taj på det stora hela som, eh, som resten av världen. Så att tittar man på till exempel eh, preferenser för olika länder så ligger Sverige ganska långt ner eh, av de som söker på eh, Och Jag tittade även på Google Trends och Sverige är plats 53 på listan. Det där måste vi ja, göra någonting av åt. Mm, av de länder som googlar efter hentai. Så att, eh, det är lite pinsamt, men för att trösta oss så kan jag säga att jag även tog reda på att eh, senaste tolv månaderna så är hentai som sökterm dubbelt så populärt att söka på som Anders Tegnell och tre gånger så populärt att söka på som Hanif Bali. Så att det finns ändå visst hopp för Svensson Det finns hopp. – Jag kommer titta på det här nästa år, om 12 månader. Och Om vi inte <laughs> är på plats nu. 30 plus då, då kommer jag vara mycket besviken. – Dåligt. Dåligt, dåligt, dåligt. Och så får vi se till, alla ni som sitter i olika sådana här politiska råd, ni måste se till så att ni, precis som den här goda förespråkaren som vi pratade om, som tydligt visar var han står i Hentai-frågan, Uh, se till att ni råkar ha Hentai uppe i, i era samtal. Alltså det kommer sprida intresset. Jag lovar att fler kommer bara, vänta, vad var det där? Uh, min, min, tank, alltså min, min andra take på det här var att han, är ju ändå, han har ju en extremt bra anknytning ändå. Man ser ju här att Uppsala är ju en mm. av de regioner där Hentai är större än i resten av landet. Så att, att det var just Hentai, det visar ju ändå på att han har fingret på pulsen, om man säger. Så måste man också, Och det här skulle ju kunna vara en klar fördel sen när sossarna ska ut och dörrknacka inför valåret och så vidare. Ja, Hentai-posters. Ja, jag tycker inte att man ska eh, vifta bort det här. <laughs> ska jag se till att det laddas till fredagsfika till Zoom med min enhet. Exakt, det är som där, den där typen av aktivism som vi behöver. Det är helt otroligt att han inte sa att han har blivit hackad. Ska vi göra någon sån här generalisering mellan politiker, så måste jag ändå ge den, ge den här politikern en kram. Att du bara sa som det var. Det var jävligt fint. Det är inte så åh oh, nej, jag blev hackad. Det var inte jag som loggade in på det här andra mitt eget konto och kommenterade fel. Eller när Ted Cruz, vad var det han hade gjort? Gått in och li likat en film på, por på Pornhub ja. med sitt Twitterkonto. Påven också, va? Påven. Ja, vilken... Han hade väl bara gillat tuttmodeller. Så var det, Det är bra. Ja. Uh, Filip, jag, var jag var fattar var inte var riktigt. Ska jag googla bilder? Hentai, Anders eller Hanif Bali? Googla gärna Hentai, Hanif Bali. Jag vill gärna veta vad du får Um, kan det vara så att svenskar är så vana runkare att de söker mer specifikt än bara hentai? Bra. Det är den här typen av, eh, av förklaringar vi behöver. Inte inte Based. <laughs> Exakt. <laughs> När FNs säkerhetsråd ska sammanträda, så då vill vi inte vi sitta där. Men det är kanske hentai. så att man söker på undergrupper i hentai, det är där vi ligger. Mm. Det är hentai-mature hentai egentligen som får mature och... Eh, Swedish sticker. hentai. Swedish hentai, oh. Big Dick Hentai. Mm. Nej, inte i all hentai. Amatör, ja. amatör hentai. det tycker jag är det bästa. Öländingarna. Det jag gillar, amatör. Som... Jag gillar amatör hentai. När, när de inte, när det är lite dåligt, de, när det är de på... De är inte förberett skrivit manus. Det är ser Det är, <laughs> det är en serie som någon animerat i ms Paint. <laughs> Exakt! <laughs> det, upp på <laughs> oh, det är så jävla bra. Amatör hentai. Alltså det måste uh, vi börja göra. Det var eh, i modellen i finns förstås. <laughs> förlåt mig. Ja, förlåt, ja, förlåt, vi ska inte wow. ska skratta åt det här. Det är ju allvar lägre. Ja, sant. Filip Johansson som att vissa avsnitt av Sonityu är ju i. Du har helt rätt. Bra. A plus Christian-referens. Jag älskar det. Eh, ja. Ah, nej, men så det här var väldigt rolig. Man kan läsa min text om man vill läsa den. Eh, den är väldigt kul, tycker jag personligen. Eller jag tycker inte det, för jag har skrivit den, men jag har hört från andra att den är kul. Um, det kanske var kul att skriva? Det var väldigt kul att skriva, ja. men just därför så är det svårt för mig att avgöra om den är rolig för andra att läsa. För att jag tycker att det är så oerhört roligt. <laughs> ja. ja, det finns ju de här situationerna när man till exempel drar upp hentai och som ett skämt och ingen skrattar. Det, det är ju så. Ja. <laughs> Så vet Jag kände omedelbart så här, fy fan vad jag skulle vilja veta vad alla eh, politiker tittar på för porr. Vilka, jag skulle inte göra någonting annat, jag skulle bara sitta hela dagarna och skriva så här avhandlingar om vad personernas porrpreferenser säger om deras politiska ideologi och, och de som människor. Jag mm. skulle vara så jävla kul. Ja, men jag tycker, kan man avgöra från, från vilken form av bajs folk har, vilken etnicitet och så vidare, och kultur de kommer ifrån, så känns det här också rimligt. Vi måste ju kunna på något sätt avgöra politiska åsikter utifrån vilken form av porr man tittar på. Ja, så är det. Jag har ju en, Fakta! Jag har ju en, jag har en killgissning, eh, där jag säger att om man är mer personen som... Eh, jag, har, jag har det som exempel i texten, eh, att att folk under 35 tittar på, eh, tittar på Entai är mycket för att de, deras första liksom, crush eh, var kanske på någon från Pokémon. Eh, mm. Det var liksom Miss Ash och Misty eller Team Rocket från Pokémon. Oh, Team det Rocket! Ja, det, var, det var de första som fick det, liksom, att pirra i byxorna när man var barn. Och då är det det man kommer ihåg sen. Eh, och, eh, men däremot, om du är en äldre generation, då kanske det var Malen i Saltkråkan. Mm. Och min personliga spaning är att om du är en person som säger Fan, malen i Saltkråkan, det var den första, den första personen jag tände på, så är du förmodligen folkpartist. Aha. Men det är min Aha. personliga spaning. Jag, jag har inte fått några motbevis på att så här är fallet. Nej, exakt. Då är det sant. <laughs> det här är fakta nu. <laughs> mm. är, Bevisa är... mig fel. Ja, det finns Aha. ganska få eh, politiska poddexperter i Sverige, så att jag tror att jag kan ta den titeln. Ta det är faktiskt titel. sant. Till skillnad från han jo, Pontus, Pontus, Pontus precis. som är expert på allt, så känner jag ändå att du, får faktiskt, du, du kan ju faktiskt ta den här experttiteln med en viss tyngd. Ja, ja, precis. Det är några år research på det här nu. Så att det är... Nina Rung kallas ju till exempel för expert på barn och nätporr, och hon kan ju ingenting. Så att jag tror att det är okej. Okay. Vad händer med alla de som växer upp med teletubbies och skit? Alltså, det kommer bli konstigt. Det är ju alltså, det, det, det som är teorin runt furries, bland annat, att mm. Uh, det, att det finns så mycket med är kopplat till att så många fler växte upp med tecknade djur i serien. Ja, herregud. Växte jag upp med massa tecknade djur i jag börjar ju, ja, I och med att alla kommer in här när jag sitter som en jävla... Som Mr Raccoon och uh -huh. frågar “Furry??” frågetecken. En del är så här... <laughs> Hallå? <laughs> Och andra är lite mer så här, som att det är fruktansvärt konstigt. Att, att det är, så att jag, jag håller ju på att bli någon form av talesperson för förrörelsen i Sverige. långsamt. Så jag måste titta mm. in i mig själv här nu och se. Hmm. Malte kommer med, inte nog med att Malte gett mig ett bevingat citat idag, som jag tyvärr redan inte glömma, så jag kommer behöva scrolla upp och hitta det sen. Malte har även gett mig den lysande idén att Självklart måste jag under valåret, göra istället för en valkompass, göra en porrkompass. Så att du får svara på vilken porr du gillar och sen så talar den om för dig vilket parti du borde rösta på baserat på det. Jag tror jag att man skulle kunna hitta vissa gemensamma nämnare. Jag, kanske inte på partipolitisk nivå, eh, men däremot så, så har jag ju anekdotiskt noterat en del gemensamma nämnare i porrpreferenser eh, hos vissa subkulturer och grupperingar. Mm. Och ålder är ju definitivt en sån... Det är ju spännande att lesbien går, går Varså, rakt ner i Skåne. Mm. Milf är vanligt och så lesbien. Men det är för att alla ja. män i Skåne är så här bröliga sverigedemokrater som ingen vill ligga med, tror jag. Så alla blir bara lesbiska. Nej, men man blir, det är väl det där. Det, det är exakt som Bard säger. Man blir tänd på det motsatta. Och så ligger de och tittar så här. lesbiska. De har säkert blått hår allihopa också. <laughs> ja, men, och hatar män. Är... Och så... En grej... En, en sån där grej som är rolig, det är ju hur många, hur många nazister som är helt besatta av kuckporr, där, där det kommer liksom in svarta män och snor deras kvinnor, för att det är det de är mest rädda för. – Ja, måste det måste väl Lite så här spensliga vita mannen med liten snopp. Eh, hans fru blir knullad av någon djurisk svart man med, ja. med, med kuk ner till knäskålarna. Liksom. – Efter tio år i giftermål, något kul ska man väl få ha. Mm. Mm. Och så sitter den där och <laughs> Det är de man grunkar. Oj, <laughs> oj, oj. Okej, nu har jag fått prata om... Du, nu har du fått ur det där. <laughs> ah, ja, men Det är så jävla intressant. det är ledsen, men alltså, det, är, det är så jävla kul. Du är ja. motsatsen till Alexander Badmyra. Ja, uh, yeah. uh, fast mm. fast, uh, fast med, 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 i och med... med. Mm. Du pratar om nassarna vars fruga blir knullad av djuriska afrikaner. Och han pratar ah. om sojapojkarna som... Som inte ah, får upp ser. den. Sant, sant. sant. Och, och tjejerna som bara ligger vid nassar. Men det är tjejerna är bra ligger ligger med nassar, det är ju den som är häftig i deras värld. Sojapojkarna får inte upp den, och tappar i barnvagnen. Du går in barnvagnar överallt på Södermalm. Eh, skillnaden är ju att vi uppenbarligen... Jag hoppas de flesta förstår, det är det här som är problemet. Jag hoppas de flesta förstår humor. Medan Bard, det är väldigt svårt. Alla tolkar ju honom som att han menar allvar. Om alla bara satt och garvade åt Bard, som tittade på honom, och tyckte att det var kul och kom med sina egna takes och alla bara, Åh, jag förstår vad du menar Bard, <laughs> Det är skitrolig. Men, men, den korta frisyren, eller hur? <laughs> det, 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 liksom. Men det är ju jo, inte så, alla det... tar ju honom allvarligt. Ja, ja. Alltså det här, det här är ju liksom, okej, okay, nu, nu, mm. nu kommer det här att dyka upp någonstans, som jag har hört att forskningen visar att, det är vad det här kommer att bli. Mm. <laughs> jag har hört att forskningen visar att radioaktivitet leder till hentai, Pod. Jag hoppas att det kommer att vara en, en grej. Nej, men jag, har haft, jag har fått jättemycket intressanta PM med, med så här olika teorier om det här nu. Oh, det, så alltså, det är folk som... Just det här med att det finns spelutvecklarlinjer på högskolorna mm -hmm. i typ alla mm -hmm. de här. Eh, lite teorier om... Eh, en av... En av ja, men Ronja, som jag har snackat om tidigare, eh, skrev och sa att hon är ju faktiskt... Hennes föräldrar var ute och, och typ reste i Ryssland när Tjernobyl hände. Eh, och det skulle kunna vara varför hon sen blev så att tentakelporrskådis. Så att allting hänger ihop. It's all connected! Med, med ryssförklaringen så har vi även att... Ja. Med ryssförklaringen så har vi även att Gotland skulle ju kunna vara påverkat i och med att det är en massa ryska ubåtar som hänger där. Mm. Så det är man vet aldrig. Mm, här det är en katt som håller på här i bakgrunden, som du kanske ser. Jag vet inte vad. Jag tittar. Den ska in ser. i min... Förstärkare? Det där kan du bli överraskad mm. över någon gång, om du tänker lägga det där. Eh. Jag, jag, känner, jag känner flera personer som ville göra tentakelporr, ja. Det här är fördelen med att när, när man liksom skriver om och efterforskar i frågor som rör just så här sexarbete och porr och grejer, så träffar man på en jävla massa intressanta människor som har jävligt intressanta historier.